God fortsättning, Bosse! Ha! Nu med de här kanonerna du gör, då blir det en bra fortsättning på det här året, kan jag lova dig. Jaha, har du tränat? Jag körde mitt första gympass igår. Det är mitt nyårslöfte för i år, du gör. Jag ska bli fit för fan! Grymt, Bosse! Själv kör jag 4 pass i veckan nu. Ja, fast du kör inte lika hårt som mig, du gör. Nej, hur hårt kör du egentligen? Nej, men först börjar jag värma upp på rullbandet. Springer såhär 2 mil, vet du. Det är viktigt att få igång blodcirkulationen och sånt där, du vet. Ja, sen är det dags att pumpa armarna, du. 300 kilo hantlar, du gör det. Pills of cake, för fan. Kom igen, du måste få fan en sista nu. Sen är det viktigt med symmetri, du gör det. Kör lite squats på det här, för ben och rumpa. Lite ryggträning efter det, Diori. Bara för att jag kan. Och sist, Diori, då kör jag slut på allt jag har kvar. Jag bara maxar alla maskiner tills jag svimmar. Fy fan, Bosse, du tränar hårt, alltså. Du, jag ska gå och köra ett pass nu. Ska du med, eller? Fan, jag önskar jag kunde vara med, Diori. Men jag har fått en sticka i lillfingret, kolla här! Det är för jävligt alltså, läkaren sa... Du kan inte träna förrän som ett år igen. Helt jävla otroligt!